Office 365 hittar du vissa mappar, vissa postlådor som finns färdiga. Här är dock inte alla. Du hittar alla dina postlådor genom att välja mer. Här ser vi Oppilas 1 har väldigt många postlådor och av dem visas bara en del som favoriter. Här har jag skapat en postlåda, projekt X, och vill jag att den ska synas i favoriten klickar jag på kärnan. När jag går bort från mappar så hittar jag mappen projekt X bland mina favoritmappar här. Om jag vill sortera högerklickar jag och väljer att flytta uppåt eller neråt i listan. Jag kan också tömma en hel mapp genom att högerklicka. Lägre ner kan jag snabbt växla mellan e-post, kalender, kontakter och uppgifter. I övre hörnet hittar jag paletten med alla de applikationer som jag har tillgång till under Office 365. Mera inställningar för e-posten hittar jag under kugghjulet. Här finns först vanliga inställningar som behöver ändras. Men går jag ännu lägre ner och klickar på e-post så kommer jag in på samtliga inställningar som har att göra med e-posten. Jag kan börja med att skapa ett nytt och klickar jag direkt på nytt så blir det e-postmeddelande eftersom vi är i e-post. Men under pilen här kan jag välja e-postmeddelande, kalenderhändelse eller grupp. I tillfältet så kan jag söka kontakter på det här viset eller genom att börja skriva namnet på personen. Och hittas personen inte direkt klickar jag på sök i katalog. Vill jag skicka som kopia klickar jag här. Hemlig kopia eller BCC använder man då man inte vill att alla mottagare ska se vilka alla mottagare har fått meddelandet. Skriv meddelande och här kan du formatera texten enligt väldigt generella funktioner. Då du lägger till en bilaga kan du välja mellan att hämta bilagan från din OneDrive, från gruppfiler eller från din egen dator. Bilder lägger du in genom att klicka på bildikonen. Smileys får du här. Under pilen så kan du välja att spara utkast och fortsätta med att skriva brevet senare. Jag kan manuellt infoga en signatur. Jag kan ange prioritet för mejlet. Och jag skickar meddelandet. Meddelandet hittas under skickade objekt.